Självmord eller livboj? Ingen vet om Liberalernas nya partiledare kommer att flyta till fast mark eller sjunka ner i det utomriksdagliga bråddjupet. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällskommentator. I veckan valde Sveriges minsta riksdagsparti Nyamko Sabuni till partiordförande. Och diskussionens vågor går, proportionellt sett, extremt högt. Anledningen är att valet inte bara påverkar framtiden för både svensk höger och vänster, utan även för vad det säger om själva demokratins tillstånd och utveckling i Sverige. Gillar du mina filmer hjälper du mig att fortsätta göra dem om du stöttar mig genom några betalningssätten här ute till vänster. Utan ert fortsatt generösa stöd skulle inte denna libertarianska kanal vara möjlig. Ge mig gärna en tumme upp om du gillar den här videon och glöm för all del inte att dunka på prenumerera-knappen här någonstans nedanför om du inte redan har gjort det. Se även till att klicka i klockikonen så att YouTube eventuellt skickar dig en notis när jag släpper nya filmer, vilket jag gör med mycket stor pliktkänsla varje lördag morgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om val, villfarelser och vad den liberala partiledarstriden röjer om framtiden. Häng med! The Artist, formerly known as Folkpartiet, inledde sin kollaps med den nu ökända decemberöverenskommelsen hösten 2014. Syftet var att köra den representativa demokratin på tomgång för att blockera Sverigedemokraternas möjligheter till politiskt inflytande. Projektet, i folkmun passande kallat DÖ, var mycket riktigt dödfött eftersom det fjättrade borgerligheten till att stötta socialdemokratiska regeringar under överskådlig framtid. Den nuvarande regeringskonstellationen, den så kallade JÖK-regeringen, är ingenting annat än en Belgian Blue-version av samma orimliga konstruktion som just decemberöverenskommelsen. Ungefär som att betrakta en Jules Verne-inspirerad varmluftsballong av hjälpligt hoptråcklade grisblåsor groteskt stigande mot skyn flämtar åskådarna med en kombination av äckel och förskräckelse. JÖK-testballongen. Går det ens? Och om det gör det, bör man verkligen? Det var tydligt att JÖK-konstruktionen, vilken genom avtal placerade fackhatande centerpartister och värnskattsbekämpande liberaler i samma grovt skändade säng som LO-styrda socialdemokrater och regelrätta planekonomer från Vänsterpartiet, var ett Frankensteins monster från första början. Projektet kunde endast sjösättas till exceptionellt hög politisk förtroendekostnad och det enda gemensamt överordnade syftet var att för en sista mandatperiod kunna hålla Sverigedemokraterna helt isolerade. Folkliga mandatet för detta saknas och endast ungefär 40% av väljarna röstade på något av vänsterpartierna. Grisballongen pyser och kränger i vinden, men så länge alla ombordvarande bistår med att pumpa in mer varm luft i den enorma blåsan svajar den makabert vidare med sin allt svettigare last. För de sedan länge decimerade liberalerna hotar priset ännu att bli total förintelse. Detta gör valet av den nya partiledaren viktigt på två helt centrala plan. 1. Det interna perspektivet. Om vederbörande kan vända opinionssiffrorna, ena partiet och klara riksdagsspärren i nästa val. Och 2. Det externa perspektivet. Om denna person långsiktigt kommer att välja att stötta en höger- eller en vänsterregering. Valet av Liberalernas partiledare kan kortfattat betraktas vara ett proxyval mellan socialism och kapitalism, där den exceptionellt infekterade migrationsfrågan utgör den centrala strategiska spelpjäsen. Situationen är ett nexus av långvarigt upparbetade moraltektoniska krafter som under decennier pressats allt hårdare mot varandra i ett paniskt, lamslaget politiskt chicken race. Situationen är explosiv.
Hur vänstern kommer att utmåla Sabuni beror på hur hon förhåller sig till deras eget maktinnehav. Hedrar hon göken och stänger dörren till högern så kommer hon att beskrivas som en beundransvärd demokrativän. Hindrar hon Socialdemokraterna från att behålla statsministerposten kommer hon att beskrivas som en livsfarlig fascist. Sabunis rival till partiledarposten, Erik Ullenhag, representerade vänsteralternativet. Därför var han ivrigt påhejad av socialdemokrater, DNs ledarsida och partistyrelsen. Många räknade iskallt med Ullenhags seger, men likt fabeln om den högmodiga haren och den strävsamma sköldpaddan underskattade kampanjstaben kraftigt det liberala missnöjet med den förda politiken, och Ullenhag tvingades till sist kasta in handduken under förevändningen att stödet var allt för svagt för att en kandidatur skulle vara möjlig. Paniken blev total, och vänsterskribenterna pumpade som reaktion in en veritabel gasbomb i gökblåsan. Helle Klein, socialdemokrat, präst och chefredaktör på Dagens Arbete, skrev bittert: "Ett rödgrönt snedstreck liberalt, vad det nu är för någonting, block står mot ett nationalkonservativt högerblock. Liberalismen kommer att leva vidare, men liberalerna får vi nog säga farväl till. De får ägna sig åt högerkannibalism, så får de mitten-rödgröna utveckla landet." Aftonbladets politiska chefredaktör Anders Lindberg häcklade valet av Sabuni genom att jämföra henne med den slapstick-orienterade Håkan Juholts katastrofala mikroministär som under ett par månader 2011 grundligen förnedrade socialdemokratin. S-skribenten Ingvar Persson anmärkte i en egen ledartext med en plötsligt uppvaknad liberal instinkt att äkta liberaler ännu har Annie Lööf kvar att trösta sig med. Alltså samma person som hans egen tidning i valrörelsen utmålade som värre än Djingis Khan, innan det visade sig att hon var beredd att sälja ut allianssamarbetet, släppa fram Socialdemokraterna till regeringsmakten och därigenom förvandlas till en djupt aktningsvärd och moraliskt beundransvärd person. Dagens Nyheter, som har en mer cerebral och OCD-präglad redaktion, har strategiskt hållit igen på det kritiska krutet eftersom valet för stunden är avgjort. Man sparar sannolikt nu förberedda påverkansartiklar till Liberalernas landsmöte i november. Detta under förhoppningen att kunna vrida både armen bakom ryggen på Sabuni och se till att åter fjättra betoningen på social i det socialliberala begreppet. Ändå kunde inte tidningens oefterhärmliga apokalyptiska ledarlyriker Per Svensson stå emot frestelsen att pysa ut lite metangas i gökballongen genom att ondgöra sig över partimedlemmarnas tilltagande inflytande, genom att likna valet av Sabuni vid Storbritanniens Brexit-imploderande Tory-parti. Ytterst gick en lantortsblaska loss med en konspirationsteori baserad på att Sabunis kampanjbyrå gjort en opinionsundersökning med en okänd finansiär. Man medger i för sig att opinionsundersökningen inte behöver vara jättedyr, men ändå, kampanjen kanske är finansierad av Darth Vader. Och sen hakar hela vänster-Twitter på detta halmstrå under förevändningen att det är ett häpnadsväckande avslöjande värdigt en intern utredning. Sällan har det pyrt så mycket svart rök ur öronen på så många politiskt motiverade makthavare i Sverige. Hur kunde så många så mäktiga personer på inflytelserika poster få så fel? Ett tänkbart svar står att finna i två sammanlänkade förklaringsmodeller. För det första, på grund av att det föreligger en mycket stor svårighet för vänstern att förstå den liberala positionen och att man därför inte kan kommunicera till dess folkliga väljare på ett engagerande och trovärdigt sätt. Moralpsykologen Jonathan Haidt beskriver i sin bok The Righteous Mind från 2012 hur stora delar av den urbana högutbildade vänstern saknar kapacitet att alls förstå konservativa värden som tradition, religion eller patriotism, utan endast är kapabla att uppfatta dessa som destruktiva hinder för förverkligandet av det goda samhället. Detta skapar en död vinkel ur vilken vänsterns kommunikation endast klarar att nå halva högerns moraliska smakpalett. Man når helt enkelt inte fram till den nivå som amerikanerna klatschigt brukar kalla
the hearts and minds of our nation. För det andra, för att digitaliseringen, som i så många andra branscher i grunden, håller på att omstöpa de demokratiska processerna. Framgångsrika kampanjer måste i en digital direktkommunikativ masskultur engagera och delaktiggöra gräsrötterna genom digitala plattformar men även genom fysiska möten. Och nio, the hearts and minds. Den verklighetsbild Ullenhag-bubblan hållit sig med är uppenbart daterad. Inte bara politiskt, utan även kommunikativt. Dess invånare är Stockholmsbaserade, högutbildade, tillhör samhällets elitskikt och besitter inflytelserika positioner. När Ullenhag, flera månader efter att Sabuni framgångsrikt börjat bedriva kampanjarbete i sociala och traditionella medier, slutligen kom hem till Sverige från sin post som ambassadör i Jordanien, var slaget redan förlorat. Anna-Lena Johansson, ordförande i Liberalernas länsförbund i Stockholm, tydliggör samma typ av besvärat förhållande till partiets medlemmar som Per Svenssons surmulna ledartext. Jag är inte säker på att alla nya medlemmar har kunnat göra den sammanvägda bedömning som valet av en partiledare kräver. Det är, oavsett vilken organisation man företräder, en tveksam strategi att idiotförklara sina egna medlemmar. Det ankommer på den som vill kommunicera att göra sig förstådd. Är man på allvar orolig för att folk brister i sin sammanvägda bedömning är det snarare lämpligt att se till att bidra till att denna bedömning blir mer komplett än att hälsa “din åsikt är inte önskvärd”. I matter! Shut up, Meg, you don't matter. Centralstyrda partistrukturer är redan nu omoderna och kommer i sin bristande kommunikativa förståelse sannolikt bli allt mer irrelevanta för de demokratiska processerna. Därför behöver samtliga deltagare bli bättre på att kommunicera, engagera och skapa nya, bättre demokratiska processer snarare än att med konstgjord andning försöka vidmakthålla de makt- och privilegiestrukturer det gamla gardet känner sig bekväma med. Man bör däremot konstatera att Sabunis fiender är många och mäktiga och de har goda förutsättningar för att i vredesmod kunna helt rasera det liberala partiet om de så vill. Möjligen avgörs Liberalernas framtid beroende på om man hellre begår seppuku än talar med Sverigedemokrater. Båda alternativen motiverar att ladda upp med stora mängder popcorn. Tycker du det är bra om de demokratiska processerna digitaliseras och gör gräsrötterna mer involverade istället för att betrakta detta som ett problem man bör bekämpa? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du själv erfarenheter av nomineringsprocesser? Dela gärna med dig av dina upplevelser i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson. Och jag anser att nästan alla som använder begreppet socialliberal i själva verket är socialister. Tack för mig och tack för att ni har tittat.